Hej, hej! Hjärtligt välkomna ska ni vara till Rally DLC 1 i Forza Horizon 5. Jädrar och satan. Men, vad fan. Kör då! Så, nu. Ja då! Det här. Fan, men jag ser ju ingenting. Nu. Jädrar, vilken speed. Fan, helvetes. Men, fan i helvete. Vad i helvete? Åh! Vi ska ju köra. Det här är ju... Ja, jag älskar alltid de här intro-racen. Är det hit vi ska? Ja, vi ska hit. Åh! Nu då. Åh, ja då! Åh! Vi hoppar över... Vi hoppade över flygplanet. Jädrar. Men... Fan, vad stökigt det blev. Nu. Vi är snart framme. Wow. Nej, nej. Flytta på dig. Jävlar. Nu, ja då! Yes! Shit, vad häftigt det här är! Ja, hej gott folk och välkomna till Forza Horizon. Och det är inget snabbrace det här, utan... Vad fan? Det här verkar vara någon introduktionsrace. Det är rally-event på G här i Forza Horizon 5. Och jädrar vad det går. En liten Ford Fiesta är det där. Den var relativt lätt kontrollerad den här. Men... Kula, jag tror vi missade den där. Ho! Skit! Men kan jag få upp den? Så, nu. Jädrar. Jag är inte bra på att köra köra bilspel egentligen, men fan vad kul det är. Satolas förbannelse var det här inte går bra. Jära. Och nu kommer de också. Okej, det är ju instruktioner här också. Inte för att jag fattar... Kom igen nu då, kör! Vi har halva racet, det blir dubbelrace det här på kanalen. Ja då, nu! Hoppi hoppi! Wiho! Nej, det var inte så mycket wiho. Det gick relativt bra det där. Cross the... Vad sa han? Nu... Jag hör ju inte hans dialekt där. Åh... Det är bara att köra. Ja, vad det Ingvar Stenmark sa? Det är bara åk. Det är på sätt och vis bara åk, men på ett annat sätt. Fan! Skitgrejer! Förbannade biljävel! Nu då? Nu... Jag vet inte hur platsen är.
Det här gick ju bra. Undrar om det går att köra bättre med ratt och pedal. Ingen aning. Jadå! Wiho! Yes! Rally event. Adventure heter det förstås. Men, hoppas att det här var kul. Glöm inte att tumma upp den här videon om ni vill ha mer Forza Horizon och snabbrace. Och förstås rally här på kanalen. Då ska vi fixa det. För det lär komma, kan jag säga. Men ni är helt underbara precis som ni är. Så ses vi i en annan video. Tryck gärna på den här... tryck på Gateson-loggan. Och kolla på det som kommer i den videon. Puss och kram. Hej!